Jag heter Ellie, jag är aktiv i Jordens vänner och vi är en av organisationerna som har anordnat den här demonstrationen. Demonstrationen har som titel Ja till demokrati, miljö och välfärd. Nej till TTIP och CETA. Vi som ordnar demonstrationen är då bland annat också Greenpeace och Naturskyddsföreningen i Malmö, Stoppa TTIP i Sverige, ett nätverk. Och vi har också stöd från Skiftet, nätorganisationen som jobbar mycket med nätkampanjer. Den här dagen är också en del av en internationell aktionsdag. Hur medvetna är ni om det? Bra! Alltså man känner att det kommer att vara jättestora aktioner i Tyskland och det kommer att vara aktioner i Österrike. Om några dagar så kommer det vara aktioner i Belgien också. Och det kommer nog vara miljontals människor som kommer att vara ute på gator och visa sitt motstånd mot handelsavtalen TTIP och CETA. TTIP började förhandlas 2013 formellt. Och ni är säkert många som vet vad avtalet innebär ungefär. Det har försökt hållas hemligt men det har ändå läckts en hel del. Och det vi fått veta är att TTIP innehåller någon typ av tvistlösningsmekanism, ISDS. Och den mekanismen ger företag rätten att stämma regeringar om lagstiftning drabbar deras vinst. Och då är vi framförallt som miljöorganisationer väldigt oroliga för att vilka lagar drabbar företags vinst eller begränsar deras möjligheter att verka. Ja, det är mycket miljölagstiftning. Kan vara konsumentskydd också. Utöver ISDS så innehåller TTIP också en mekanism som heter regulativt samarbete. Och det är lite byråkratspråk. Vad innebär det egentligen? Tanken är då att ett råd av människor eller företag eller så ska ha första tjing på nya lagstiftningen och ska bedöma, är den här nya föreslagna lagen ett handelshinder? Sug lite på den karamellen liksom. Det är några som ska sitta och bedöma om ett lagförslag är ett handelshinder. Inte bedöma om lagförslaget är bra som till exempel miljöskydd eller arbetsrättsskydd. Så det är först handelshinder. Om de inte tycker att lagförslaget är bra, ja, då kan de säga det. Och då är det lite oklart vad som händer för att man håller på och förhandlar fortfarande om TTIP. Så det är lite oklart, men tanken är då att de kommer att säga det till den som föreslår lagen. Det kan vara regering, kan vara en regional entitet eller så, delstat i USA. Och det kan vara en lokal förordning också som föreslås. Så man håller på och förskjuter makten med de här handelsavtalen väldigt mycket. Så plötsligt så är det företagen som får väldigt mycket inflytande över sättet man stiftar lagar på och målsättningen med våra lagar. Och det är därför vi har kallat till den här demonstrationen mot TTIP och CETA. Och vi vill framhäva demokratin, miljön och välfärd. Lite glädjande nyheter är att förhandlingarna om TTIP går väldigt tröga. Så det är någonting att glädjas över faktiskt. Inte så förvånande, de avtalen är så stora och så allomfattande att det är många svåra frågor som länderna inte kommer överens om. Och det ser faktiskt väldigt dystert ut för TTIP. Det är många länder i Europa eller i EU som säger att vi vill egentligen inte ha TTIP. Bland annat har Österrike sagt något sånt. I Belgien är det Vallonien som har sagt att vi vill inte ha det. Och Tyskland har liksom yttrat att de är kritiska. Så det går väldigt trögt som glädjande nyhet. Men sen kommer bakdörren lite grann. Så inga goda nyheter utan dåliga nyheter. Avtalet CETA finns. Och nu tänkte jag fråga er, räcka upp en hand vem som har hört talas om CETA. Ja, bra, det går framåt. CETA är avtalet med Kanada.
som liknar TTIP väldigt mycket. Det innehåller samma element, det innehåller samma tvistlösningsmekanism som ger företag rätten att stämma stater. Det innehåller regulativt samarbete och det innehåller en mekanism som tvingar stater att ta steget mot privatiseringar. Det kan vara privatisering av välfärd eller andra sektorer. Det går inte enligt CETA att backa, så man kan inte återta välfärden till exempel. CETA har formellt färdigförhandlats mellan EU och Kanada och ska börja beslutas nu. Tanken är att Trudeau, Kanadas premiärminister, att han kommer till Bryssel i oktober redan, och tanken är att han skriver på någonting där. Så om vi inte höjer våra röster nu så kan vi sitta i kläm att vi får en bakdörr genom handelsavtalet CETA. Vi kommer att höra en del talare idag som kommer att prata mer om innehållet i TTIP och CETA. Förhoppningsvis kommer vi också höra mycket mer om motståndet mot dessa handelsavtal. Så med detta så tänkte jag att vi går över till första talaren. Så jag vill hälsa välkommen Aki Gofrid från GMO Free Regions. Välkommen! Tack Eli, tack allihopa. Jag är här och det var Greenpeace frivilliggrupp här i Malmö frågade mig om jag kan prata om GMO lite här idag. Och jag har jobbat på Greenpeace länge för att kämpa emot GMO och just nu jobbar jag för en nätverk att skapa GMO-fri område i hela världen och vårt arbete går framåt hela tiden. Och i Tyskland GMO-fri kommuner har vuxit jättemycket och de flesta landskapet är GMO-fri i Tyskland. Men samtidigt tyska kemijätten Bayer har köpt Monsanto häromdagen och vi vet inte vad kommer att hända där. Men samtidigt, ni vet att i Berlin, de har ju jättemycket demonstration idag också samtidigt. Och när jag är där, jag känner mig att det är många människor som samarbetar. Så som idag, att samarbeta olika grupper är jätteviktigt och effektivt. Och jag har engagerat mig om GMO-frågor sedan 20 år tillbaka. Och jag har sett många förändringar hos konsumenter och jordbrukare. Och det är därför att vi samarbetade och informerade varandra utanför kanske så mycket politikers inflytande. Men vi har fått jättebra situation omkring den. Det är många grupper i Amerika, hela Amerika har blivit mycket aktiva att kräva GMO-märkning i Amerika. Men det är regeringen och stora industri eller kemijätten som till exempel Monsanto har jobbat jättemycket att stoppa den typ av märkning i Amerika. Så de kämpar men det kommer alltid den här hinder från industri. Men de ger inte upp. Så det har kommit jättemycket GMO-fri märkta produkter. Så det är inte obligatoriskt där, men ändå människors röst har kommit igång och industri som behöver konsumenters pengar att överleva kom och samarbetade mycket med. Så det är den situationen i marknaden i Amerika också, att många konsumenter väljer icke-GMO och även ekologisk. För att det är säkraste. Men efter den här avtalet, frihandelsavtalet, om det kommer igång, allt den här vi har skapat kommer att förloras. Och i EU vi använder mycket
försiktighetsprincipen när det gäller matsäkerhet och miljöskydd och allt. Men det finns inte i Amerika. Så därför det är så viktigt att vi agerar och gör någonting. Och jag vet att från min personliga erfarenheten att även jag som en liten japan kan göra ganska mycket. Så jag tror på människor och jag tror på naturen och särskilt jorden. Jag älskar jorden så jag vill vara en del av jord som är bra för framtiden också och kommande generation kan också njuta av fin mat och luft och vatten. Så därför jag vill säga stopp och nej till frihandelsavtal. Och jag har kollat hemsidan med olika Greenpeace och Jordens vänner och stoppa TTIP hemsidan och det finns många små saker också och stora saker ni kan välja att göra. Och det finns fortfarande sådana namninsamling också ni kan skriva på. Så jag uppmuntrar er att äta gott och fortsättning och njuta av naturen och säga och göra någonting att stoppa den här frihandelsavtal. Tack så mycket. Tack så mycket, Akiko. Så, då vill jag bjuda in nästa talare och det är Rickard Persson från Helsingborg och riksdagsledamot i Miljöpartiet. Så Rickard, välkommen upp. Okej, ska vi se. Jag tror inte jag var först här på talarlistan, men det är jag tydligen. Och nu har jag kavlat upp armarna också. Ja, som sagt, Rickard Persson, miljöpartist, riksdagsledamot, kommer från Helsingborg. Jag håller mig till en liten talarmanus här, för annars kan jag stå och prata här till julafton. Eftersom jag har ganska kort talartid. Jag ska först säga att jag tänker inte så mycket gå in på något ställningstagande när det gäller frihandelsavtal i stort. Frihandelsavtal kan vara bra eller de kan vara dåliga. Utan mitt inlägg kommer snarare handla om sådana avtal som innehåller den här då omtvistade tvistlösningsmekanismen ISDS. Som numera också kan kallas ICS, vilket jag kommer till. Jag har inget emot heller att man staplar sådana här ISDS-mekanismer ovanpå varandra i olika avtal. Jag har inga problem med det så länge det handlar om avtal mellan privata aktörer, företag, organisationer och så. Det må ju så vara. Men så fort en stat blir inblandad i det här, då är det någon helt annan sak. ISDS skiljedomsförfarande innebär att rättsprocesser sker i slutna rum utan insyn och där motsvarande domskälen är hemliga. Det innebär att medborgarna som staten företräder i en rättsprocess inte ser något, inte vet något, men det är deras skattepengar som kan komma att betala miljardskadestånd till privata företag. Nu har EU-kommissionen för all del öppnat upp att skiljedomsförfaranden ska kunna vara mer öppna. Man talar om inrättande av en permanent investeringsskyddsdomstol, det som jag nämnde precis, ICS, och en bilateral överklagande instans med 7 domare. Ja, det må ju visserligen vara någon förbättring av mekanismen, men till exempel ett förbund av tyska domare tycker bland annat att förslaget på ICS inte uppfyller internationella krav på oberoende för en domstol och sätter staternas rättsordning ur spel.
Det som oroar mig mest just nu, det är kanske inte TTIP-avtalet mellan EU och USA, utan det är CETA-avtalet mellan EU och Kanada. För som ni hörde här innan, TTIPen ligger på någon slags is, eller vad man ska säga, för stunden. Det går trögt i förhandlingarna. CETA-avtalet däremot, det rullar på. Det ligger närmare i tid. Och det är ju så, nu kan vi säga så här, att om CETA-avtalet går igenom utan väsentliga förändringar kommer TTIP ändå att halka in på ett bananskal. Därför i praktiken har ju alla amerikanska företag av betydelse en filial i Kanada. Och då kan man liksom använda den bakvägen in ändå liksom. Så vill man stoppa TTIPen så får man nog se till att stoppa CETA först. Det är min analys. Tack. Och de förändringar då som man skulle då ta in i CETA är naturligtvis, som jag nämnde, en investeringsskyddsstol. Eller åtminstone en tredje möjlighet som jag egentligen inte har hört så mycket om i debatten rent generellt. Det är ju att det finns ju nya internationella normer för öppenhet i ISDS-mekanismen. De kallas, en förkortning, UNCITRAL. Eller UNCITRAL. Jag ska inte utläsa den långa harangen vad det betyder. Men det är alltså, det finns redan framförhandlat av EUs medlemsstater och innebär att ISDS med tillämpning av UNCITRALs nya regler på flera sätt blir mer transparent än många av EU-ländernas allmänna domstolar, inklusive svensk domstol. Och det här alltså UNCITRAL, det är det liksom det allra minsta man ska kräva komma in i ett CETA-avtal och sen så småningom i ett TTIP-avtal. Även om jag då inte vill naturligtvis själv att ISDS-mekanismen ska vara med alls i något avtal. Kritiken mot ISDS i både gammal och ny form finns och är omfattande. Ni som är här, en del av det naturligtvis. Fackliga organisationer, forskare i juridik, FNs folkrättsexpert som vill stoppa pågående TTIP-förhandlingar mellan EU och USA med motiveringen att avtalet underminerar mänskliga rättigheter. Ordföranden för Europaparlamentets utskott för internationell handel har kallat sitt nej till ISDS icke förhandlingsbart. Han verkar dock ha modifierat sitt uttalande lite efter påtryckningar. Men dock. Europeiska fackliga samorganisationen föreslår att CETA förkastas på grund av att det inkluderar ISDS. Ja, listan kan göras naturligtvis mycket längre. Jag tycker att den här investeringsskyddsmekanismen är ganska ensidig. Den skyddar ju, och det vet ni ju alla, att den är till för att skydda företagen i första hand. Inte så mycket staterna. Om företaget A eller B gör dåliga investeringar som liksom förstör människors hälsa, natur och djur och så vidare, ja då kan ju inte staterna komma med hjälp av den här investeringsskyddsmekanismen och begära stora miljardskadestånd från de här företagen. Inte med hänvisning till de här mekanismerna i alla fall, utan då helt plötsligt då hänvisar man till nationell lagstiftning. Men företagen, om de anser sig försmådda och deras vinster inte blir så höga på grund av någon reglering eller förordning som staterna skulle göra, ja då kan de springa och stad till staten och bekräva miljardskadestånd. Ja, inte särskilt ömsesidigt investeringsskydd tycker jag. Och jag saknar också en analys. Jag har inte sett någon, varför ni kanske har.
Jag saknar en bredare analys om det finns andra möjligheter att lösa tvister sådana här i internationella avtal. Till exempel där man kopplar in WTO, Världshandelsorganisationen. Där finns ju redan processer för konfliktlösning på olika sätt i de handelsavtal som har skett inom ramen för WTO. Jag saknar den analysen. Finns det andra sätt att komma åt det här? Jag har inte sett det. Så jag är snart klar. Om stater av rädsla för att dras in i en skiljedomsförfarande avstår från att stifta lagar som skyddar människor, djur och natur, och om tvistlösningar där stater är inblandade sker utan insyn, så tycker jag att det innebär ett djupt demokratiskt underskott som varför inte jag vill ha, och många med mig, ni till exempel. Om vad som händer i Sverige, ja, så kan jag väl bara säga att Miljöpartiet har ett kongressbeslut på att ISDS-mekanismen inte borde vara. Miljöpartiet är ju inte ensam regeringsinnehavare som bekant. Så jag avslutar med att säga att ni behövs. Tack så mycket. Tack så mycket Rickard Persson, miljöpartist från Helsingborg. Vi går till nästa talare och det är Hanna Gedin från Vänsterpartiet. Hanna, välkommen upp. Hej, mår ni bra? Mår ni bra? Bra, för det tycker jag att vi ska göra. För vi som står här idag, vi är en del av en internationell rörelse. Vi är fackföreningsrörelsen, vi är miljörörelsen, vi är solidaritetsrörelsen, demokratirörelsen, antiprivatiseringsrörelsen och vänsterrörelsen. Och vi är många. Vi står inte ensamma, därför att runt om i Europa så demonstrerar tusentals och åter tusentals mot vad regeringar och kapitalet beskriver som ett frihandelsavtal, men som vi vet är fulhandelsavtal. TTIP och CETA, det är avtal som hotar demokrati, välfärd och miljö. Demokrati därför att demokrati betyder faktiskt folkstyre. Och med TTIP och CETA så blir det direktörerna som i praktiken kan avgöra vilken politik som får föras i ett land. Varför ska riskkapitalbolag kunna stämma en stat som vill avprivatisera en marknad? Det är ju faktiskt vad de här fulhandelsavtalen innebär. Privatiseringar. Har vi inte haft nog av privatiseringar i Sverige? Vi har tåg som inte går i tid, apotek som säljer smink men inte medicin, och en skola som konkurrensutsatts och läcker skattemiljarder till riskkapitalbolagen. Om denna regeringen skulle ha mod att frångå högerpolitiken och sätta ett stopp för vinstuttag i välfärden, ja, då kan riskkapitalbolagen med dessa avtal stämma staten på skyhöga belopp i en direktörsdomstol utan insyn. Det är ju banne mig inte klokt. Och fackförbunden som varnar för arbetstagares rättigheter med de här avtalen skulle kunna ses som handelshinder. Arbetstagares rättigheter. Förespråkarna av avtalen, bland annat den svenska regeringen, de pratar ibland om att vi som står här idag skulle vara någon form av protektionister. För det första så är det ju inte så att det inte handlas någonting utan dessa avtal. Redan idag så har vi stor handel mellan länder. För det andra, om det är någon som förtjänar kritik för att skapa gränshinder så är det ju denna regeringen. Åk bara till Kastrup. Det är faktiskt en absurd tid vi lever i. En absurd tid för kapitalet så raseras hinder, men för människor så byggs det murar. Och vi som står här idag tillsammans med den stora internationella rörelsen vi faktiskt har i ryggen, sätta press på den svenska socialdemokratiska och miljöpartistiska regeringen för att inte agera för och driva på för de här avtalen.
Och den striden, den står nu. Och vi har väldigt mäktiga intressen mot oss, det ska vi veta, och det tror jag vi vet om också. Men vänner, minns detta. Vi har tidigare lyckats stoppa avtal i denna riktning. Jag tänker på ACTA. Jag tänker på MAI-avtalet, för att nämna 2. Och vi kan göra det igen. Och från Vänsterpartiet är budskapet klart och tydligt. Stoppa fulhandelsavtalen. Tack. Tack så jättemycket, Hanna Gedin från Vänsterpartiet. Vi går vidare och ska säga några ord om dagen för att vi kommer att hålla till här en stund till. Vi har en musiker, vi kommer att ha mer inspel av vår DJ och vi kommer att ha fler talare lite senare om lite mindre än en timme kanske. Och sen kommer vi också göra lite saker som att göra lite allsång, men det kommer Christian att informera mer om. Vi kommer att ta lite sådana här aktionsbilder, så dröj gärna kvar och vi kommer nog att vara här en stund till som sagt. Men med detta så vill jag hälsa välkommen Christian Svensson. Tack ska ni ha. Kära mötesdeltagare. Jag tänkte spela ett par sånger själv här för att värma upp er inför tanken om att ni sen kommer att vara med och sjunga ni också. Och jag ska börja med en låt som helt enkelt kort och gott heter TTIP-sång. Som jag spelade första gången utanför Riksdagshuset förra året vid en liknande demonstration. Skänkte bort vår riksbank och gjorde den immun mot varje demokratiskt beslut. Mycket av makten det har ni gett EU som sköter vad vi skött förut. Som om det inte räckte, som om det ej var nog med högförräderi på dessa sätt. Nu ska ni låta bolag på andra sidan haven bestämma om vi har röstat rätt. Har ni glömt vad som krävs för att vara fri? Och hur man slogs för vår rätt till fria val? När ni urholkar vår demokrati till ett tomt och ekande skal för ett sketet frihandelsavtal. Vem har gett er rätt att på detta sätt skänka bort vår suveränitet? Ja, när har folket sagt nej men kasta bort en makt som är grund för självständighet? Nu får det räcka, nu får det vara nog med högförräderi på dessa sätt. Om ni är så sugna på att slippa ansvar så kan vi byta ut er rätt och slätt. Har ni glömt vad som krävs för att vara fri? Och hur man slogs för vår rätt till fria val? När ni urholkar vår demokrati till ett tomt och ekande skal. Har ni glömt vad som krävs för att vara fri? Och hur man slogs för vår rätt till fria val? När ni urholkar vår demokrati till ett tomt och ekande skal för ett sketet frihandelsavtal. Tack ska ni ha. En sak som kan vara värt att påminna om
är ju att den här nyliberala politiken som ligger till grund för till exempel TTIP-avtal och liknande kanske vi idag tar för givet som något självklart som vi har omkring oss och haft omkring oss i flera decennier. Men för inte så länge sedan så betraktades ju nyliberalismen som politisk extremism som inte gick att införa demokratiskt i något land faktiskt. Det krävdes ju militärkupp i Chile 1973 för att den här politiken skulle börja föras någonstans. Och med anledning av det så tänkte jag nu spela en sång från Chile och från tiden kring kuppen. Om vi har några chilenare i publiken så får ni gärna sjunga det spanska originalet. Jag kommer att sjunga en översättning här. Ni segrade, men vad ska hända sen? För efter natten kommer gryningen, då slaget folk ska resa sig igen. Och den som föll ska leva i en sång om folkets tappra kamp, som bryta ska er makt en dag när räkningen ska göras upp. Vi vet att natten blir till dag, att seger följer efter nederlag. Ett enat folk kan aldrig trampas ner. Vår motståndskamp ska samla fler och fler och fler, och herrarna får vika när vi vet att inget kan stå mot vår enighet. Så svara herrar, vem har plöjt er jord? Vem bryter koppan fram ur era berg? El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. Ni talar om nation och fosterland, men vem har satt gevären i er hand? Er rätt, er tro, er ordning och er lag, de köptes av ett USA-bolag som suger ut vårt land. Men arbetarens hand ska falla tungt på detta rövarband. Och ur vårt nederlag ska växa då en kunskap som ni aldrig kan förstå. Ett enat folk kan aldrig trampas ner. Vår motståndskamp ska samla alla folk mot er, och herrarna får vika när vi vet att inget kan stå mot vår enighet. Obetvingligt bryter ropen fram igen, från Chile, från Grekland och från Spanien. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. Tack ska ni ha. Innan vi sjunger den här gemensamma sången så tänkte jag köra en Cornelis Vreeswijk-låt med alternativ text. Cornelis var så om sig och kring sig så han skrev egna alternativa texter på sina egna låtar. Så han förekom oss som överlevde honom så att säga. Det är inte dåligt. En dag var hela jorden såld, det blev ett herrans liv. Vad ska en köpman ta sig till? Vad blir nu hans tidsfördriv? Man ställde till med en kongress dit alla köpmän kom. Då spurte folk, då frågte präst, vad är det frågan om? Det finns inget att köpa mer och handeln ligger still. Och ingenting att schackra om, vad är det då ni vill? Och köpmän satt i många dagar och här är vad de fann.
När ingenting kan köpas mer, då säljer vi varann. En dag var hela jorden såld, det blev ett herrans liv. Vad ska en köpman ta sig till? Vad blir nu hans tidsfördriv? Ja, gott folk, mötesdeltagare. Då har det blivit dags för lite gemensamma kulturella ansträngningar här. Det finns en sång som flera av er, förhoppningsvis flertalet av er, har fått på en lapp här. En sång som ursprungligen kommer från musikalen Les Misérables. Samhällets olycksbarn av Victor Hugo, ni vet. Och den här sången har blivit lite av en inofficiell signaturmelodi för anti-TTIP-demonstrationerna runt om i Europa. I Köpenhamn och flera gånger i Bryssel så har den här sången framförts av flashmobbar. Jag har fått se ett fantastiskt kul klipp där Cecilia Malmström avbryts under ett tal av en flashmob som plötsligt stämmer upp i just den här sången. Sånt ska givetvis uppmuntras. Jag sjunger första refrängen. Vi börjar med en refräng nämligen. Rakt in på det göttiga. Jag sjunger den 2 gånger. Första gången så får givetvis så många som vill vara med. Men ni andra har då hört den andra gången och klämmer i desto mer då. Så vi börjar med en dubbelrefräng helt enkelt. Do you hear the people singing the song of angry men? It is the music of a people who will not be slaves again. When the beating of your heart echoes the beating of the drum, there is a life about to start when tomorrow comes. Jag tar en gång till, och lite långsammare, och lite högre allihop nu, kom igen. Do you hear the people singing the song of angry men? It is the music of a people who will not be slaves again. When the beating of your heart echoes the beating of the drum, there is a life about to start when tomorrow comes. Will you join in our crusade? Who will be strong and stand with me? Beyond the barricade, is there a world you long to see? Then join in the fight that will give you the right to be free. Do you hear the people singing the song of angry men? It is the music of a people who will not be slaves again. When the beating of your heart echoes the beating of the drum, there is a life about to start when tomorrow comes. Tack så mycket. Jag heter Jaime Gómez och är Ulrikes talesperson för Feministiskt initiativ. Jag vill tacka för att jag blev inbjuden och tillsammans med er reflektera om frihandelsavtalet CETA som EU har förhandlat med Kanada och TTIP som fortfarande förhandlas med USA. Det sägs att målet med dessa avtal är att ta bort handelstullar mellan länderna, men idag är tullavgifter mellan EU och USA redan relativt låga. Det betyder att det nya avtalet egentligen handlar om att ta bort eller minska skillnader i regleringar av de produkter och tjänster som avtalet omfattar. Detta kan innebära att EU-länderna blir tvungna att acceptera en lägre standard när det gäller bland annat miljö- och konsumentskydd. Detta kallar jag för företagens diktatur, dagens kolonialism. Den typen av handelsavtalet vill vi inte ha. Vi är inte emot att internationell handel som redan pågår utvecklas.
Det är självklart att behovet av en internationell handel finns, men inte till vilken pris som helst. Det vi är emot är att dessa avtal inte är transparenta. Vi är emot för att det ger stora oproportionella fördelar till de stora företagen som hotar grundläggande demokratiska principer. För att de möjliggör att klyftorna i samhället ökar. För att de kommer att slå hårdast mot kvinnor. För att de förhindrar att staten skapar åtgärder som garanterar ett jämlikt samhälle. För att det går rakt emot en miljöpolitik som vill förverkliga de åtgärder som garanterar att de akuta miljöproblemen börjar få en lösning. Vi är emot för att sätta och TTIP slår mot utvecklingen av en hållbar och jämlikt samhälle. Om stora företagens vinst står över allt annat, hur ska vi då minska lönegapet mellan män och kvinnor i samhället? Avtalen ger företagen möjligheten att säga till exempel att högre löner till kvinnor är ett hinder som hotar vinsten, och då kan då stämma den svenska staten. Om CETA och TTIP-avtalen genomförs i verkligheten möjliggör det att regler för livsmedelssäkerhet eller reglering för användande av giftiga kemikalier betraktas som en hinder. Hinder som transnationella företag kommer att ta bort. Om staten vill förbjuda användningen av dessa kemikalier kan företagen stämma den svenska staten. Det är inte rimligt. Det är inte demokratiskt. Om dessa avtal blir verklighet finns det stora risker för ökad konsumtion av billiga varor som produceras under sämre villkor för arbetare och miljön. Cecilia Malmström, EU:s handelskommissionär. Detta kan vi inte acceptera. Enligt siffror från regeringen handlas det varje dag varor och tjänster över Atlanten för nästan 19 miljarder kronor. 19 miljarder kronor varje dag. De ekonomiska dimensionerna av det som diskuteras är uppenbara. Om dessa avtal inte kommer att påverka vårt samhälle och vår miljö negativt, varför är förhandlingar då sekretessbelagda? Stora multinationella företag ska inte få diktera vilka regler som en samhälle ska använda sig av endast för att de vill garantera sina vinster. De kan inte orda demokrati. De vet ingenting om jämställdhet. De vill bara utöva sin makt för att försvaga de möjligheter som en demokrati ger sina invånare. Möjligheter att bestämma själva utan att glömma sina medmänniskor. Och utan att glömma att planetens resurser är begränsade. Möjligheter att växa som fria människor i en hållbart samhälle. Vi har redan sett flera exempel på vad som kan hända om CETA eller TTIP godkänns. Vi har sett hur multinationella företag stöter på miljoner för att de inte godkänt exploateringar av naturresurser som strider mot miljölagar. Detta för att miljöskydd betraktas som en hinder. Om vi accepterar
att storföretagens intresse står över samhällets bästa, då har vi ingen möjlighet att skapa den samhälle som vi drömmer om och som vi vill att våra barn och barnbarn ska utveckla vidare. Världen är större än en atlantisk partnerskap. Feministiskt initiativ anser att detta är ett odemokratiskt avtal. Det begränsar staters möjlighet för att säkerställa sina invånares rättigheter och prioriterar istället mäktigaste företagets ekonomiska intresse. Ett sådant avtal vill vi inte ha. Vi utmanar den rödgröna regeringen att aktivt arbeta för att stoppa TTIP-förhandlingar och för att introducera en jämställdhetsanalys som garanterar en demokratisk handelsavtal. Feministiskt initiativ anser att ett avtal måste ha sin utgångspunkt i respekten för mänskliga rättigheter, miljön och de grundläggande demokratiska principer. Den 22 och 23 september träffas EU-ministerrådet för handel. Men det största sannolikhet kommer de att rekommendera ett godkännande av CETA. Därför kräver vi att Ann Linde, svenska handelsminister, den 22 september inte godkänner EU-kommissionens färdiga förslag för fullhandelsavtalet CETA. Det kan inte finnas en avtal som ger företag så många rättigheter utan motsvarande skyldigheter. Ann Linde, bevisa att du representerar en feministisk regering. Tack så mycket. Tack så mycket, Jaime Gomez. Innan vi går till nästa talare så tänkte jag bara knyta an till vad Jaime faktiskt sa, för att vi har också lagt märke till att Ann Linde har gått ut positivt kring TTIP och CETA, men som vi hör idag så vill vi gärna uppmana henne och faktiskt göra tvärtom, göra sin röst hörd på ministermötet nu nästa vecka och säga nej till både TTIP och CETA. Så vi har lagt ut en e-postaktion på hemsidan för Stoppa TTIP i Sverige. Om ni går in på stoppattip.se så hittar ni informationen om en e-postaktion. Så, då är det dags för nästa talare att komma fram. Magnus Tillander från Transportarbetareförbundet. Ja, som sagt, jag heter Magnus Tillander och representerar Svenska Transportarbetareförbundet och våra ungefär 60 000 medlemmar. Först och främst vill jag tacka för inbjudan att få tala här idag. Det här är en viktig fråga som allt för få än så länge tycks känna till. Men det är ändå glädjande att det tycks vara fler engagerade människor här idag än vad det var förra året nere på Södra Tullgatan. Innan jag börjar prata om TTIP så tänkte jag påminna om två andra frågor som ändå anknyter. Det första är ju folkomröstningen om EU-medlemskapet. Där hade vi i Transport tagit ställning emot efter att ha haft ett rådslag bland våra medlemmar. Det var ungefär samma löften då. Ökad tillväxt, högre sysselsättning och så vidare. Och framförallt i sluttampen blev vi lovade att den svenska modellen skulle inte hotas av ett medlemskap i EU. Vi fick sen Lavaldomen som la en tvångströja på svenska arbetares möjlighet att organisera sig i fackföreningar och försvara sina rättigheter till lön och schyssta villkor. Vi har också haft en omröstning om medlemskap i EMU. Ungefär samma löften utfärdades där och jag tror att många av er vet hur resultatet av det har blivit. Jag tycker i alla fall inte att det har infriat de löften som utfärdades, snarare tvärtom. Speciellt när man tittar på hur det ser ut i södra Europa. När det sen gäller TTIP så skulle jag vilja säga att ett av de grundläggande dilemmana är att det förhandlas i hemlighet. Och då ställer man ju sig frågan, vad är det som måste döljas från folkets ögon?
det ligger ju i sakens natur att om man inte har någonting skumraskaffärer för sig så kan man ju berätta om det öppet, eller hur? Det kan i alla fall jag tycka. En del information har dock läckt ut. Tittar man på det som har läckt ut så skulle jag vilja påstå att TTIP är det smutsigaste handelsavtalet i EUs historia, eller Europas historia. Det är en källa till oro för konsumenter och löntagare, för alla som värnar om miljöintressen. Ja, det är många grupperingar som borde känna oro inför om detta avtalet ratificeras och införs. Sen vill jag också säga det att det är andra talare som har sagt det, men det är viktigt att vara medveten om att även om TTIP nu verkar gå trögt i förhandlingarna så är det viktigt att vara medveten om att CETA, som då är ett avtal mellan Kanada och EU, kommer innebära att mycket av det som finns i TTIP kan införas bakvägen. För väldigt många amerikanska företag är etablerade i USA också. Och på det viset kan de komma åt samma förmåner som TTIP hade gett dem annars. Jag tänker ta några exempel som i och för sig har nämnts tidigare, men jag ska ta det lite grann mer ur, vad ska man säga, vårt perspektiv att försvara arbetares intressen. Tidigare har man pratat om det här med det så kallade regulativa samarbetet. Jag skulle vilja gå lite mer detalj där kring det. Syftet med det är att det ska tillse att det inte införs några regler som hindrar handeln mellan EU och USA. Det blir alltså prioritet 1 att handeln ska kunna fortgå obehindrat mellan de här två storheterna EU och USA. Man kommer att få makt att lägga veto mot ny lagstiftning som skulle kunna skada handeln. Man kommer helt enkelt att kunna överpröva lagförslag som syftar till att förbättra arbetsmiljö, förbättra miljöskydd eller andra sådana här legitima intressen som också är viktiga att försvara. Det kommer man då alltså kunna överpröva eller förhindra redan innan det införs. Tillsammans med ICS eller ISDS som jag sen kommer återkomma till så blir det ett slags dubbellås. Det är också viktigt att förstå att TTIP är inte ett traditionellt frihandelsavtal i den meningen att det handlar om att sänka tullar och tariffer och sånt här som tidigare har hindrat handeln. Det är i ganska hög grad redan borta eller på väldigt låga nivåer. Detta är ett avtal som syftar till att kliva innanför nationsgränserna och påverka handelshinder där istället. Och som sagt, handelshindren kan ju finnas på goda grunder. Ett exempel är det här med den så kallade försiktighetsprincipen som gäller inom EU. Det innebär att när man introducerar nya produkter eller kemikalier så ska man kunna visa bortom allt rimligt tvivel att den inte är farlig för miljö eller människor eller andra viktiga delar. I USA resonerar man tvärtom. Där ska myndigheterna kunna bevisa att det är skadligt för att man ska få förbjuda det. Det har gett till effekt att i EU har vi ungefär 1300 ämnen som är förbjudna. I USA har vi något 10-tal ämnen som är förbjudna. En fråga som jag inte har talat om här innan, det är det här med copyright och patent. Från förhandlingarna om CETA så vet vi att EU-kommissionen har ganska långtgående uppfattningar kring detta. Man vill ha ganska omfattande repression. Nu var det ju så att Kanada gjorde motstånd i den här delen, vilket innebar att det blev inte så illa som det ser ut att bli. Men då ska man då tänka på att den långtgående uppfattningen kring intellektuella rättigheter eller copyright som då EU har, där har man i USA en ännu mer långtgående krav. Vi riskerar att få system som innebär att enbart misstanken om att man har begått ett copyrightbrott medför att man kan riskera att drabbas av stora skadestånd. Eller att ens internetleverantör genom lagstiftning åläggs att spionera på allt man gör på internet för att kunna visa upp det om man påstås ha begått copyright-intrång. Det viktigaste tycker jag ändå är det som har nämnts här, va? ISDS, eller som det numera heter ICS, Investment Court System kallas det, utläst. Det är ett slags parallellt rättssystem som ger företaget makten att förbigå de offentliga domstolarna. Det är ingen annan som har den rättigheten i dagsläget. Det ger privata företag makten att stämma demokratiskt valda regeringar. Och man kan utifrån de stämningsansökningarna sen kräva massiva skadestånd av staten, det vill säga förlängningen folket i det land som man då har stämt.
Det här tycker jag är ganska självklart att det kommer otvivelaktigt att hämma de allra flesta regeringars vilja att införa progressiv lagstiftning till skydd för viktiga intressen, om man riskerar att få böta miljarder kronor eller till och med biljoner kronor för att man då har äventyrat framtida vinster. Det bästa sättet att förstå det här, det är att titta på konkreta exempel. Efter kärnkraftskatastrofen i Fukushima så stängde ju tyskarna kärnkraften, som ni säkert vet. Vattenfall drev 2 av kärnkraftverken i Tyskland. Vattenfall har nu stämt tyska staten, alltså tyska folket, på ganska höga skadestånd för att man nu inte kan få ut de vinster man hade förväntat sig. Alltså teoretiska framtida vinster har man stämt tyska folket på. Samma sak gjorde Philip Morris med Australien när man införde neutrala tobaksförpackningar med framträdande reklam för cancer, eller reklam mot cancer naturligtvis. Samma sak hände i Egypten när man höjde den lagstadgade minimilönen för människor där. Då stämde bussföretaget Veolia, egyptiska staten, för att det innebar att deras framtida vinster inskränktes när de anställda skulle ha högre löner. Och jag tror säkert ni inser att det var inga höga löner redan från början i ett land som Egypten. Som sagt, ISDS tillsammans med det regulativa samarbetet kommer att bli ett slags dubbellås. Om man lyckas ta sig förbi det första hindret, det vill säga förhandsgranskningen, så kommer nästa steg där då företagen kan stämma staterna på skadestånd om faktiskt lagstiftningen visar sig få effekt. Och då ska man tänka på det att även om stater är ändå ganska mäktiga, så är det ju ingenting jämfört med vissa av de allra största multinationella företagen som har råd att anlita arméer av skickliga advokater för att driva de här processerna. Det är till och med så om man tittar på hur det har utvecklat sig i Kanada, som har ett frihandelsavtal då med USA, att det börjar anta formen av en ren, alltså en affärsidé i sig, att skapa situationer som gör att man som företag kan stämma kanadensiska staten på skadestånd. Det här avtalet innebär den största överföringen av makt från folket till storkapitalet som har skett under hela den här generationen, minst. Och det här är en del av en större plan. Tillsammans med andra liknande avtal runt om i världen. Där finns TPP till exempel, som också är ett liknande avtal som då inte gäller just Europa. De här avtalen, om de alla träder i kraft, då kommer de omdana samhällets sätt att fungera till förmån för de stora multinationella företagen. Man kommer helt enkelt att sätta räven att vakta hönshuset om detta tillåts träda i kraft. När jag väger alla de här allvarliga hoten mot de väldigt vaga löftena om fördelar i ökad sysselsättning eller vad det nu är för någonting, så är det inte svårt för mig att säga till EU-kommissionen att jag vill inte ha ert smutsiga handelsavtal. Tack så mycket. Magnus Tillander från Byggnads. Vi har sista talaren för idag och inte den minsta talaren, ska jag säga. Jag vill hälsa välkommen Gunilla Andersson från Nätverket för gemensam välfärd. Tack. Hej. Jag vill så gärna tro på demokratin. Demokratin har åstadkommit mycket. Mänskliga rättigheter, gemensam välfärd, fackliga rättigheter, lagar för naturens rättigheter. Jag vill så gärna tro på demokratin, men det är inte lätt. För allt för många politiker tycks ha glömt bort att det är medborgarnas bästa och planetens bästa de ska företräda. Istället ger de företagen rättigheter som berövar oss andra våra rättigheter. Den första gången jag förstod det var strax före millennieskiftet, när jag engagerade mig i en rörelse som då höll på att födas, den globala rättviserörelsen. Då förhandlades MAI-avtalet, Multilateral Agreement on Investment. Dessförinnan hade inte jag varit särskilt intresserad av handelsavtal och investeringsavtal. Men då förstod jag
att de påverkar alla medborgare i allra högsta grad och dessutom utgör ett hot för vår demokrati. MAI definierade nämligen demokratins landvinningar som handelshinder. Och MAI skulle ge företagen rätten att stämma regeringar som skulle MAI skulle ge företagen rätten att stämma regering för utebliven förväntad vinst om man fattade demokratiska beslut som alltså skulle påverka den här förväntade vinsten. Låter det bekant? Ja. Men när medborgare runt om i världen förstod att politikerna var på väg att underteckna ett internationellt juridiskt bindande avtal som skulle ge storbolagen mer makt än självaste demokratin, då hände någonting. Historiens första exempel på global massaktivism satte igång. Och efter ett massivt, intensivt kampanjande så meddelade först Tyskland, sen Frankrike och sen Kanada att de drog sig ur. Och sen kollapsade hela MAI-avtalet. Och det var den globala rättviserörelsens första seger. Well done! Åren som sen följde blev något av en politisk thriller på den globala arenan. När världens politiska ledare samlades på Världshandelsorganisationen WTO:s möten för att förhandla om nya fulhandelsavtal, ivrigt påhejade av storbolagen, så möttes de gång på gång av tiotusentals demonstrerande medborgare. Och återigen fick storbolagen och politikerna ta ett steg tillbaka. Men de multinationella företagen, som ni har förstått, ger sig inte så lätt. De har i begränsad skala redan fått vad de vill i bilaterala och regionala handels- och investeringsavtal. Och därför vet vi vad konsekvenserna blir när företagens rättigheter går före medborgarnas och planetens rättigheter. Det första exemplet som jag fick höra om, det var när Mexiko ville stänga en soptipp för miljöfarligt avfall som drevs av ett amerikanskt företag. Människor i närheten blev nämligen sjuka. Då krävde och fick företaget $16 miljoner i skadestånd för utebliven vinst. Sedan dess har en lång rad liknande fall förekommit. Och idag ser vi tvister som gäller många miljarder dollar som bolagen kräver av skattebetalarna via frihandelsavtal. Men mycket vill ha mer. Bolagen vill helst ha avtal som täcker i stort sett hela världen. Och därför har de som bekant sparkat igång politikerna igen. Och på deras önskelista står, som ni vet, TTIP, CETA och TISA. Några förrädiskt oansenliga bokstäver som är precis lika giftiga som MAI. Men tack och lov så finns det i denna värld många aktiva medborgare som vägrar att ge upp. Återigen har en massiv mobilisering ägt rum. Den 7 oktober förra året överlämnades en petition till EU-kommissionen undertecknad av 3 miljoner medborgare och 500 organisationer som krävde ett stopp för de här avtalen. 3 dagar senare demonstrerade 150 000 människor
i Berlin. Det kallar jag aktiva medborgare. Och just nu idag så demonstrerar medborgare i flera länder just nu. Och politiker i Frankrike, Tyskland, några länder till har, som jag har hört tidigare, de senaste dagarna börjat tvivla på TTIP. Det är utmärkt och vi ska glädja oss åt en delseger. Men om det är något jag har lärt mig som aktivist så är det att storbolagen aldrig nöjer sig med ett nej. Jag har hört att får de inte TTIP så registrerar de sig i Kanada och så kör de vidare där. Och sen står TISA på tur. Ett tjänstehandelsavtal som är tänkt att gälla för 50 länder. Och TISA kan bli spiken i kistan för vår gemensamma välfärd. I TISA ingår nämligen en klausul som innebär att tjänster som en gång privatiserats inte på nytt får återtas i offentlig regi. Så om riksdagen i Sverige inte bestämmer sig för att rensa ut de vinstdrivande företagen i välfärden i tid så kan det alltså bli omöjligt för kommande generationer att göra det om tjänstehandelsavtalet TISA undertecknas. Det blir alltså dubbelt odemokratiskt. För som det ser ut nu så kommer riksdagen att besluta om fortsatta privata vinster i välfärden trots att en överväldigande majoritet av medborgarna i det här landet vill få stopp på det. Och TISA kan göra det beslutet oåterkalleligt. Är det demokrati? Svaret är nej. Men varför vill då politikerna driva igenom TTIP, CETA och TISA? Jo, för att storbolagens lobbyister har lurat i dem att det skapar jobb och välfärd. Nej, inte. Jobb och tillväxt heter det. För det är så lobbyisterna brukar säga för att de ska få vad de vill ha. Men varför står det inte 100 000 medborgare här idag? Kan man också fråga sig. Kanske för att folk kanske inte ens har en susning om vad TTIP, CETA och TISA är. Massmedia skriver sällan om det som är riktigt viktigt. Är det någon här som någonstans har sett en löpsedel om TTIP, CETA eller TISA? Nej, jag tänkte väl det. Men kanske är det så att folk tror att det är lugnt, att det ändå ordnar sig allting till slut. Eller så kanske folk tror att det är inte lönt att göra någonting för allting kommer ändå gå åt skogen. Kanske. Men vi behöver varken optimister eller pessimister. För det vi behöver är aktiva medborgare. Aktiva medborgare som försöker påverka samhällsutvecklingen. För om inte vi gör det så kommer någon annan att göra det. Så tack för att ni kom och ge aldrig upp. Och kom ihåg att en annan värld är möjlig. Tack för mig. Tack så mycket Gunilla Andersson, Nätverket för gemensam välfärd. Jag tänkte innan Christian Svensson kommer upp igen så kanske vi kan göra ett engelskt inslag. Vi är många aktivister idag från både Sverige och som pratar med svenska, men vi är också en del engelskspråkiga medborgare här. Om vi kör lite slagord, om ni säger efter mig. Say hey, say ho, say TTIP has got to go, say hey, say ho. Say TTIP has got to go, say hey, say ho. Say TTIP has got to go, say hey, say ho. Say TTIP has got to go, say hey, say ho. Say TTIP has got to go. Woo-hoo! Vi kan köra samma om CETA sen om en liten stund tänkte jag. Men med detta, jag tänker fråga om Christian Svensson är redo att komma upp. Hej igen, gott folk.
Jag tänkte spela några egna sånger till här innan vi kör. Vi repeterar, tycker jag, den här fantastiskt trevliga allsången som vi gjorde tidigare. Men först återigen så värmer jag upp med några egna sånger. Vi hörde ju precis här om tillväxt. Tillväxt är ju vansinnigt viktigt. Och det är just tillväxt som TTIP-förespråkarna hellre pratar om än till exempel demokrati. Så det blir lite grann som att... Ja, pratar vi äpplen så pratar de päron och så blir det bara en enda fruktsallad som ingen begriper sig på. Man pratar förbi varandra mycket här liksom. Så jag tänkte jag är inte den som är den. Jag tänkte jag gör en hyllningssång till tillväxten. Här kommer en tillväxtpolka. Och den hade från början 300 verser. Därför att ju mer av någonting desto bättre är det ju per automatik, som ni förstår. Jag är ledsen att behöva meddela att jag har tagit ner den till bara 3 verser. Den är alltså bara 1% så bra som den var när den hade 300 verser. Ja, jag ber om ursäkt för detta. Ni förstår att det var så vansinnigt bra låt att lyssna på då. Men nu är den tyvärr bara 3 verser lång. Hoppas ni överser. Den går så här. För tillväxt, nej det blir för lågt. Jag höjer, man ska höja. Det ska vara mer av allt. Högre tonarter. Fler tonarter. Ja. För tillväxtens skull spelar det ingen roll om något har rivits eller skapats. Nej, bara pengar fortsätter att strömma åt något håll, vare sig de byggt något eller kapats. Jag sitter här vid skärmen och räknar lite på vad vi ska ha människorna till. De ska ju jämt ha löner, a-kassa och så. De är mest som slitage om man så vill. Nej, robotar vid bandet, de kräver ingenting. Tänk om de också kunde konsumera. Då hade vi fått till en ny modell med riktigt sting och ett vettigt skäl att producera. För tillväxtens skull spelar det ingen roll om något har rivits eller skapats. Nej, bara pengar fortsätter att strömma åt något håll, vare sig de byggt något eller kapats. Så alla sliter ut sig och fabriken går i spinn. Där ute stiger den globala värmen. Ja, men herregud, man får väl räkna med något svinn. Tillväxten mår utmärkt här på skärmen. Och när nu folk har sett att välfärdsstaten är passé och sluter sig i hemmets trygga famn, då kan vi sälja taggtråd, larm och stängsel fullt av el och alltihop i frihetens namn. För tillväxtens skull spelar det ingen roll om något har rivits eller skapats. Nej, bara pengar fortsätter att strömma åt något håll, vare sig de byggt något eller kapats. Så jag sitter här vid skärmen så som jag alltid gör. Men nu har den visst gjort att jag fått cancer. Så för att veta hur och när och varför som jag dör, så mejlar doktorn mig om mina chanser. Och han skrev just något som gör mig stolt och rörd, som hämtat från kalkyler och tabeller. Han skrev att jag som organism är totalt förstörd, men på grund av tillväxt i mina celler. Och för tillväxtens skull spelar det ingen roll om något har rivits eller skapats. Nej, bara pengar fortsätter att strömma åt något håll, vare sig de byggt något eller kapats. Ja, snabbare! Mer av allt! Snabbare! Mer av allt! Ja! Ja! Börskrasch! Tack. Jag fortsätter med en peppsång. Vi ska bli så här peppade då i tanken. En sång som vill påminna om att det alltid är först imorgon som vi vet resultatet av vår kamp här idag. Och det är därför som det aldrig riktigt är läge att ge upp kampen idag. Först imorgon vet du något om vad som idag ryms i dig. När du sållar händelser som du vill ha kvar till din historia om vem du är och vem du var. Så först imorgon vet du något
vad som idag ryms i dig. Och först imorgon vet du något om vad som begränsade dig. När du förpestar det mesta du gör, med allt du tror att du inte kan eller bör. Men först imorgon vet du något om vad som begränsade dig. Så grubblar du på vem du är om du vill. Se bara till då att din tid räcker till. För först imorgon vet du något om du begränsade dig. Tack ska ni ha. Har ni kvar era sånglappar? Frågar han och visade rumpan åt hela publiken. Det var ju inte vidare artigt. Jag frågar igen, har ni kvar era sånglappar, gott folk? Vad bra. Då tycker jag vi kör den här gamla sköna musikallåten en gång till. Som alltså, som jag sa innan, har blivit lite av en inofficiell anti-TTIP-signatur. Nu jäklar blåser allt propagandamaterial ut över Malmö så att hela befolkningen får ta del av det. Härligt! Blås, vindar, blås! Vi har till och med vädrets makter med oss. Det här kan ju inte gå fel alltså. Okej, är ni med, gott folk? Do you hear the people singing the song of angry men? It is the music of a people who will not be slaves again. When the beating of your heart echoes the beating of the drum, there is a life about to start when tomorrow comes. En gång till. Do you hear the people singing the song of angry men? It is the music of a people who will not be slaves again. When the beating of your heart echoes the beating of the drum, there is a life about to start when tomorrow comes. Will you join in our crusade? Who will be strong and stand with me? Beyond the barricade, is there a world you long to see? Then join in the fight that will give you the right to be free. Do you hear the people singing the song of angry men? It is the music of a people who will not be slaves again. When the beating of your heart echoes the beating of the drum, there is a life about to start when tomorrow comes. Tack ska ni ha. Christian Svensson, mina damer och herrar. En applåd till. Woo! Och så har vi kommit till sista passet för vår DJ. Anneli Pau Pau. Innan hon kommer igång så vi kör ett slagord till tycker jag. Let's make one more. How do you say slagord in English? Okay, but maybe we can try the Sita one. So you can join me if you want. Say hey, say ho, say Sita has got to go. Say hey, say ho, say Sita has got to go. Say hey, say ho, say Sita has got to go. Say hey, say ho, say Sita has got to go. Woo, woo, woo. Då så, Anneli, varsågod.
As